Hej på er! Idag kommer veckans femte Halloween tutorial. Idag är det en sån här anime, cartoon, dollai eller vad man nu ska kalla den. Jag har gjort en sån här look tidigare för kanske 4 år sedan. Så det här är en liten uppdatering på den eftersom att jag inte gjorde en tutorial på den då. Och jag har fått jättemycket förfrågningar om det. Så idag kommer den. Som vanligt så skriver jag och länkar allt du behöver för att göra den här looken i inforutan under YouTube-klippet eller i min blogg. Börja med att använda en primer över hela locket ända upp till ögonbrynen. Det här kommer göra att dina ögonskuggor och allt smink runt om ögonen håller bättre. Sen går jag på med en matt, ljus, välpigmenterad ögonskugga på hela det här området som vi då ska måla ögonen på. Så jag börjar i ytterkanterna på det här ögonpartiet och undviker att applicera på mitten. För där ska vi ändå inte ha någon vit färg och då är det då onödigt att applicera det där. Så i ytterkanterna och sen kommer jag måla ut ögats form och det gör jag i underkant på brynet. Och jag använder en ljusbrun eller en brun penna, en kajalpenna, för att måla ut formen. Så jag målar längs med brynets undersida och jag kommer också måla närmast franslinjen för det kommer bli undersidan på ögat sen. Så linjen under ögat ska nästan i princip vara rak. Sen använder jag en brun kajalpenna igen för att måla ut formen så att det lättare ska gå att måla sen med en eyeliner så att man inte målar fel. Så jag målar först ett ganska så stor cirkel och sen en mindre cirkel inuti som då kommer vara pupillen. Och nu tar jag bort den här vita skuggan i det här området för där kommer vi nu måla en kajal i valfri färg. Och det här är det som kommer bli ögonfärgen och jag använder en blå kajal. Sen duttar jag på lite vit ögonskugga i nederkant på den här ögonen för att skapa lite liv i ögonen, lite glans i ögonen. Jag kommer också skapa en liten skuggning i öga genom att applicera en svart matt ögonskugga på ovansidan. Sen kommer jag gå på med svart krämfärg och det som är så bra med de här är att de verkligen blir kolsvarta. Och att vi målar det här i brynet är också jättebra för då kan vi verkligen trycka fast stråna i den här färgen så att inte de syns igenom. På nedre sidan kommer jag måla en vanlig eyeliner och det gör jag från inre ögonvrån och ut i ytterkanten. Nästan i princip i en rak linje. Sen applicerar vi lösögonfransar och jag använder lösögonfranslim på hela tränsen. Och nu sätter jag dem faktiskt i brynet. Så jag börjar med att fästa ett par lösögonfransar i ytterkanten på den här ögonformen. Och sen går jag på med ytterligare ett par fransar längre in på mitten för att få mer fransar och en längre fejkad fransrad. Nu kommer jag måla ut den här svarta pupillen och jag kommer fylla i hela området med en svart eyeliner förutom några enstaka fläckar där det kommer se ut som att det är lite glans och de kommer jag också sen fylla i med vitt. Och tänk på att där du sätter pupillen, tänk på att de kommer kolla åt ett speciellt håll. Mina ögon i det här fallet kollar lite lätt uppåt så sätter de längre ner och lite mot varandra så kommer de kolla framåt. Så tänk på var du sätter pupillerna för det kommer avgöra hur det ser ut som att ögonen tittar. Sen kommer vi också applicera lösögonfransar på undersidan och det här kommer bli dina underfransar på det här ögat. Och sen såklart så måste vi ha lite bryn och det här kan man måla med en brynskugga eller en brynpenna eller en brun ögonskugga. Sen målar jag läpparna rosa och jag kommer också måla dit en liten fejkad glans tillsammans med en liten pensel och lite vit krämfärg. Och som sagt, som jag nämnt tidigare, använd alltid syntetpenslar när du gör de här typerna av sminkningar och använd de här produkterna. För det är jättesvårt att få bort den här typen av smink i äkta årspenslar. Och nu är det dags för håret. Jag sätter upp det och nålar fast det mot huvudet innan jag sätter på min rosa peruk. Och den här kan du styla precis som du önskar. Och jag kommer använda ett hårband med en jättestor röd rosett med vita prickar på. Och de här kommer då matcha mina ballonger som jag har i bakgrunden som faktiskt är fyllda med helium för att de ska hålla sig flygande. Och det här var faktiskt hela looken. Jag hoppas att ni gillar den. Gör ni det får ni jättegärna gilla. Då blir jag superglad. Annars hoppas jag att vi ses imorgon och tack för att ni tittade. Hejdå!